Vi närmar oss toppmatch mot Kalmarsund, berätta lite. Ja, precis. Möter Kalmarsund där hemma. Det ska bli kul, det blir en toppmatch som du säger. Och de har väl gjort det ganska bra den här säsongen, så som vi också har gjort. Så att det kan bli en rolig match att kolla på. Vad tror du blir för matchbild? Ja, jag vet inte riktigt hur de spelar nu för tiden, men jag tror väl att här hemma vill ju vi föra ganska mycket boll och ha roligt anfallsspel. De är skickliga på sina kontringar och det får vi se upp med, men tror överlag att vi vill föra spelet. Sen får vi se om det blir så, men det vill vi i alla fall. Senaste SSL-matchen här hemma, folkfest mot Falun. Vad kan du berätta om den känslan när det är så otrolig folkfest här? Nej, men det var skitkul. Man märkte verkligen att det var 2200 pers här och som hejade oss. Och det blev en rolig match i slut också. Jag tror publiken tyckte det var kanske lite onödigt spännande. Men det var kanske bra för publiken att få lite spänning i slutet. Men det betyder otroligt mycket för oss. Och man märkte verkligen att man vill spela för sån publik hela tiden. Så jag hoppas att de kommer mot Kalmarsund också. En del av matchen kommer också vara att presentera en del guldklubbmedlemmar. Hur viktigt är det att man tar tillvara på sin historia? Nej, men skitviktigt. Alltså, det verkar man ju med fotboll och hockey och sådär att historia är ju viktigt. Och man pratar om gamla legendarer och så vidare. Så jag tror att det är väldigt viktigt att man för det i innebandyn också. Det är en relativt ung sport, men jag tror att man börjar i tid så kommer det växa i framtiden också. Det kommer ju vara också ett antal VM-medaljörer på banan. Hur långt suger man på den här känslan av VM-guld? Nej, men nu tycker jag väl att man har släppt det, tänkte jag säga. Men det kommer alltid finnas ett minne. Men jag tycker att man har kommit in i klubblagskänslan igen och seriespelet. Sen är det klart alltid lite speciellt att möta dem man spelar landslaget med. Men jag tycker att det har gått lite för lång tid nu för att man ska ha den känslan kvar att liksom att man är alltid kompisar så, men att man har spelat ihop. Så jag tycker det har släppt. Vad blir avgörande till slut i matchen, tror du? Nej, men som alltså nu den här säsongen har vi haft väldigt bra försvarsspel och varit väldigt solida bakåt, och jag tror att det är viktigt mot Kalmarsund också. De har bra spets, så att aggressivt försvarsspelet och sen ta vara på våra kontringar vi får och fredigt anfallsspel, så ska det nog gå vägen.